cirkeln. Vad bra. Rondell. Jag vill alltså få på. Nice. Omloppsbana. Fortsätt. Du är söt. Ja, ja. Skratt inte. Ja, jag vet, men jag kommer inte säga något. Du är med oss ju. Han är inte med. Jag har problem att gå ner. Men Eva, du får inte gissa. Jorden runt. Norr, syd, öster, väster. Ekvatorn. Vadå? Okej, väderstreck. Säg den. Ekvatorn. Kom igen nu, skynda. Vi har bara 15 sekunder. Två. Första. Streck, rak, träda. Rak. Rak, stor och stor. Kört. Jag försöker rad. Jag försöker rad. Radar liksom, det går ju så här.